Har du satt i halsen? Kan du hosta? Hosta. Jag ska hjälpa dig att se. Luta dig framåt. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Jag ringer 112. Hallå? Hallå? Jag heter Marie. Jag har en person här som har satt i halsen. Nej, han är medvetslös. Nej, han andas inte. Det är luftvägsstopp. Jag är på Långgatan 3 i Göteborg. Ja, jag startar hjärt- och lungräddning. Och sätter telefonen på högtalaren här. Ja, så är ni med. Tack. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, arton, nitton, tjugo, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 och 30. Har du satt i halsen? Hosta. Personen har satt något föremål i halsen, till exempel en matbit. Och han kan inte hosta. Då måste jag hjälpa honom. Jag ger honom fem kraftiga ryggslag mellan skulderbladen. 1, 2, 3, 4, 5. Om inte det hjälper så gör jag fem buktryck. 1, 2, 3, 4. Jag startar direkt med att ringa 112 för att påkalla ambulans. Jag talar om var jag befinner mig och vad som har hänt. Jag behåller kontakten med larmoperatören och sätter telefonen på högtalaren. Sen startar jag direkt med HLR, hjärt- och lungräddning. 30 kompressioner. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Jag gör två inblåsningar. Om personen börjar röra på sig eller hosta, tittar jag i munnen för att se om föremålet har lossnat. Och i så fall tar jag bort det. Annars så växlar jag mellan 30 kompressioner och 2 inblåsningar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30. Och håller på så tills personen börjar andas själv eller till ambulans tar över.